Miridell. Ett namn alla känner till i Sverige. Känd för sitt smittande skratt och sin charmiga personlighet på skärmen. Men bakom det glada leendet pågick en förändring. En längtan efter något mer. En törst efter kunskap bortom manus och strålkastarljus. Den här längtan ledde henne in på en oväntad väg. En väg som ledde till FBI:s korridorer. Här fördjupade hon sig i den fascinerande världen av icke-verbalt språk och blev certifierad expert på kroppsspråk. Riddells resa är en berättelse om förnyelse, om att modigt lämna det bekanta och omfamna det okända. Hon bytte ut showbissens glamour mot den komplexa världen av mänskligt beteende och bevisade att livets mest spännande kapitel ofta är de vi minst anar. Liksom många kvinnor i rampljuset kände Miridell pressen att trotsa tiden. Nöjesbranschen kan trots allt vara skoningslös mot de som vågar åldras. Så vid 52 års ålder valde hon att göra ett ansiktslyft. Ett beslut som drevs av en önskan att må bra. Men ingreppet tog en skrämmande vändning. Ansiktsförlamning uppstod. En stark påminnelse om de potentiella riskerna med kosmetiska ingrepp. Vägen tillbaka var lång och mödosam. Ett bevis på Riddells styrka och uthållighet. Den här upplevelsen satte utplånliga spår hos Riddell. Den väckte en nyfunnen uppskattning för hennes hälsa och en beslutsamhet att använda sin plattform för att förespråka kroppspositivitet. Det är en berättelse som fungerar som en kraftfull påminnelse. Sann skönhet ligger i att omfamna vårt autentiska jag, rynkor och allt. I ett samhälle besatt av ungdom står Miridell som en symbol för motstånd. Hon visar att ålder inte är en begränsning utan en styrka. Med varje steg hon tar utstrålar hon en självsäkerhet som kommer från år av erfarenhet och självinsikt. Hon omfamnar sin ålder och hyllar den visdom och erfarenhet som kommer med varje år som går. Miridell visar att livet efter 50 kan vara fyllt av glädje, skratt och meningsfulla relationer. Hon delar sina berättelser och inspirerar andra att göra detsamma. Hon vägrar att definieras av samhällets förväntningar på hur en kvinna i 50-årsåldern ska vara. Istället bryter hon stereotyper och visar att kvinnor kan vara starka, självständiga och framgångsrika oavsett ålder. Hennes professionella framgångar är ett bevis på detta. Riddell tror starkt på kärlek i alla åldrar. Hon ser tillbaka på gamla minnen med värme men ser också fram emot nya äventyr. För henne är kärlek en resa som aldrig tar slut, oavsett hur många år som passerar. Hon avfärdar tanken att romantik har ett bäst före datum. Istället ser hon varje dag som en möjlighet att fördjupa sin relation och skapa nya minnen. Miridell och hennes partner visar att romantik kan vara lika passionerad och spännande som när man var yngre. Istället ser hon kärlek efter 50 som en rik och givande upplevelse, byggd på en grund av gemensamma erfarenheter och en djup förståelse för sig själv. Resor, samtal och gemensamma intressen fördjupar deras band och skapar en starkare relation. Hennes budskap är tydligt. Det är aldrig för sent att hitta kärleken, följa sina drömmar eller skriva om sitt livsmanus. Miridell uppmuntrar alla att fortsätta sträva efter sina mål och passioner, oavsett ålder. Riddell är ett levande bevis på att ålder bara är en siffra, en obetydlig detalj i den stora vävnaden av ett välskött liv. Hennes aktiva livsstil och kärlek till naturen visar att varje dag kan vara ett nytt äventyr, fyllt med möjligheter och skönhet. Miridells tid med den svenska humorgruppen JLC var en period av både framgång och motgång. Medan gruppen nådde enorma framgångar ställdes Riddell inför personliga utmaningar bakom kulisserna. Dynamiken inom gruppen, liksom på många mansdominerade platser, innebar hinder. Riddell lärde sig ovärdeliga läxor under den här perioden. Läxor om att sätta gränser, säga ifrån och inse sitt eget värde. Hon kom ut starkare, med en djupare förståelse för sin egen styrka och uthållighet. Trots svårigheterna erkänner Riddell den inverkan JLC hade på hennes karriär. Det var en lärorik upplevelse som formade hennes komiska timing och finslipade hennes scennärvaro. Erfarenheten, även om den var utmanande, bidrog i slutändan till hennes utveckling som artist och individ. Del 5. Tystnadens kraft att låsa upp kroppsspråket. Miridell menar att våra kroppar säger mer än 1000 ord. Ofta avslöjar de mer än vad ord någonsin kan. Hon ser kroppsspråk som ett universellt språk. Ett språk som överskrider kulturella barriärer och låser upp djupare förståelse.
Genom sin FBI-utbildning fick Riddell en unik förmåga att tyda dessa subtila signaler. Hon lärde sig att läsa mikroreaktioner, tolka gester och avslöja sanningen som döljer sig under ytan. Den här nyfunna kunskapen blev än bara en färdighet för Riddell. Det blev en passion. Hon insåg kraften i kroppsspråk för att förbättra kommunikationen, bygga starkare band och främja större empati. Del 6, sanningen framför allt, ett nytt kapitel utvecklas. Sanningen, hela sanningen och inget annat än sanningen. Den här passande titeln markerar ett nytt kapitel i Mie Riddells karriär. Det är en plattform där hennes kärlek till underhållning smälter samman med hennes passion för kroppsspråk och hennes engagemang för äkthet. I det här programmet bjuder Riddell tittarna att utforska komplexiteten i mänskligt beteende. Genom insiktsfulla intervjuer med kändisar, experter och vanliga människor fördjupar hon sig i nyanserna av sanning, bedrägeri och kraften i icke-verbalt språk. Men sanningen framför allt är mer än bara ett program. Det är en inbjudan. Det är en uppmaning till tittarna att våga vara sårbara, att knyta an på ett djupare plan och att inse kraften i sina egna icke-verbala signaler. Del 7, att omfamna äkthet, Riddells vägledande princip. I en värld mättad av noggrant utvalda bilder och online-personligheter är Mie Riddells budskap tydligt: var dig själv. Hon betonar vikten av att inte låta sig påverkas av de perfekta fasader som ofta visas upp på sociala medier. Omfamna ditt autentiska jag, brister och allt. Riddell påminner oss om att det är våra unika egenskaper och erfarenheter som gör oss speciella och värdefulla. Äkthet, menar hon, är nyckeln till genuina kontakter och personlig tillfredsställelse. Genom att vara sanna mot oss själva kan vi skapa djupare och mer meningsfulla relationer med andra. Riddell uppmuntrar sin publik att ta av sig sina masker, att släppa taget om behovet av att behaga och att visa upp sig som sina sanna jag. Hon tror att detta är det första steget mot att leva ett mer uppfyllande liv. Hon föregår med gott exempel genom att dela med sig av sina egna sårbarheter och erfarenheter med uppriktighet och mod. Hennes berättelser är ofta fyllda med både glädje och smärta, vilket gör dem ännu mer relaterbara. Det här orubbliga engagemanget för äkthet går rakt in i hjärtat på hennes publik. Hennes ord och handlingar inspirerar människor att våga vara sig själva, oavsett vad andra kanske tycker. Mie Riddell är inte bara en underhållare, hon är en förebild som inspirerar andra att omfamna sin individualitet och att leva ett liv i enlighet med sig själva. Hennes budskap om äkthet och självacceptans har en djupgående inverkan på de som lyssnar. Och hennes passion för att hjälpa andra att hitta sin egen väg är tydlig i allt hon gör. Del 8, att inspirera förändring, kraften i att dela med sig. Mie Riddell förstår kraften i sin plattform. Hon vet att varje ord, varje inlägg och varje tal har potentialen att nå tusentals, om inte miljontals, människor. Hon inser att det kan ha en djupgående inverkan på andra att dela med sig av sin berättelse, med alla dess upp- och nedgångar. Genom att vara öppen och ärlig om sina egna erfarenheter skapar hon en bro av förståelse och empati. Hennes vilja att vara sårbar skapar en dominoeffekt som uppmuntrar andra att göra detsamma. När hon delar sina mest personliga ögonblick känner publiken en djupare koppling och blir inspirerad att dela sina egna historier. Oavsett om hon pratar om sin erfarenhet av botox, sin resa med kroppsspråk eller sina åsikter om att åldras med Grace, så är Riddells budskap ett budskap om egen makt. Hon visar att det är okej att vara mänsklig, att ha brister och att växa från dem. Hennes insikter om kroppsspråk och hur vi kommunicerar utan ord är särskilt kraftfulla. Genom att förstå och bemästra dessa tekniker kan vi alla bli bättre på att uttrycka oss och förstå varandra. Riddells budskap om egen makt genomsyrar allt hon gör. Hon uppmuntrar sin publik att omfamna sina egna resor, att lära sig av sina misstag och att aldrig sluta växa. Hennes ord är en påminnelse om att vi alla har potentialen att bli våra bästa jag. Hon uppmuntrar sin publik att omfamna sina egna resor, att lära sig av sina misstag och att aldrig sluta växa. Hennes ord är en påminnelse om att vi alla har potentialen att bli våra bästa jag. Riddells berättelse påminner oss om att vi inte är ensamma om våra kampar. Genom att dela sina egna utmaningar och triumfer skapar hon en känsla av gemenskap och förståelse och att aldrig sluta växa. Hennes resa är en inspiration för alla som kämpar med sina egna utmaningar.
Hon visar att det är möjligt att övervinna hinder och att växa som individer. Riddles berättelse påminner oss om att vi inte är ensamma om våra kampar. Hennes öppenhet skapar en känsla av gemenskap och påminner oss om att sårbarhet är en styrka, inte en svaghet. Hennes öppenhet skapar en känsla av gemenskap och påminner oss om att sårbarhet är en styrka, inte en svaghet. Genom att dela med sig av sina erfarenheter ger hon andra kraft att omfamna sina egna. Och påminner oss om att sårbarhet är en styrka, inte en svaghet. Genom att dela med sig av sina erfarenheter ger hon andra kraft att omfamna sina egna. Hennes berättelser är en påminnelse om att vi alla har något värdefullt att bidra med. Genom att dela med sig av sina erfarenheter ger hon andra kraft att omfamna sina egna. Hennes berättelser är en påminnelse om att vi alla har något värdefullt att bidra med. Miridell visar att genom att vara autentiska och öppna kan vi alla inspirera förändring och skapa en bättre värld tillsammans. Del 9, en ljus framtid. Riddells resa fortsätter. Med premiären av sanningen framför allt i sikte är Miridell fylld av en känsla av mening. Det här är bara ett av många spännande projekt hon har planerat. Från workshops och föreläsningar till en kommande bok om kroppsspråk är Ridd ivrig att dela med sig av sina kunskaper och sin passion till världen. Hennes resa är ett bevis på kraften i förnyelse. Det är en påminnelse om att det aldrig är för sent att byta kurs, att följa nya passioner eller att omdefiniera sig själv. Miridells berättelse är en inspiration för oss alla. En strimma av hopp som påminner oss om att livet är fullt av oändlighet.